hjälpa reflexologin. Så här, jag är hemma förresten från Gråbo. Så här är det att jag ska precis lägga mig ner nu. För att jag är väldigt trött. För att mina tal har varit. Det är kvällsmedicin. Så jag tar varje kväll. Och det är så jag tillhör. De har gjort slut med mig. Men det är lugnt. Jag har redan bytt samtidigt som jag redan. Alltså, men det gör för ingenting. För att jag är ändå en familj som betyder allt. Och jag är nog glad ändå. För jag är världens bästa bröder. Så jag är inte ihop med mina bröder dock. Nej, men jag är kär i mina bröder. Det är jag. För att jag menar att jag säger kär i dem. Men att jag älskar mina bröder jättemycket. För att de har alltid betytt för mig. De betyder allt för mig. För de har ju funnits där och de har tagit hand om mig. Och jag är deras lilla syster till mig. Bara en sån sak. Och jag älskar det. Och det här var just om det här ändå. Om innan detta. Ändå just. För att jag och min bröder har en grej som vi var små. Nämligen. Och det är alltid jag har tyckt om faktiskt att jag leker med bröder. För att när jag var liten så älskade jag att leka med dem. Så att då lekte vi ett tv-spel. Maple Story faktiskt. Och jag fick lära mig då utan jag lekte. Jag fick skills då. Men det gör jag inte längre. Men då gjorde vi det. Nu som är underbart med det här. Det är att jag och mina bröder har ett världens bästa kontakt. Vi har väldigt fina kontakt. Vi har väldigt fin kontakt med varandra. Och jag tänkte göra en låt utav det. För att jag gjorde en låt tidigare om min familj. Det heter ju min familj. Men jag tänkte göra en till sån låt. Fast om mina bröder, att jag älskar dem jättemycket. För de tillhör familjen, det gör de. Men också att de... Den låt jag ska göra heter inte, mina bröder de heter inte samma sak fast nästa samma låt som jag gjorde, min familj, fast tvärtom. Faktiskt. Tack för att vi finns, heter låten. Och den låten tänkte jag till mina bröder, för de är de världens bästa bröder jag har haft i mitt liv och det är en låt. Jag tackar dem för dem de är. Och det är därför ni ger en låt till dem. Just tack för dem de är. Och det kan jag göra just med dem har jag tänkt. Jag kanske utökar med musiken. Och dessutom nästa vlogg är om det ändå att jag ska utöka med musiken. Men så att ni vet om det. Just. Så att ni är med på det. Och det blir en del nya vloggar till mig, vad som sagt. Du är färdig? Va? Är du färdig? Jag är färdig. Det var bara att jag gör det i ordning. Ja, men då går jag, då ber vi. Va? Eller vad menar du? Jag menar att jag gör det i ordning. Att jag ska göra det i ordning? Ja. Nej, men jag är i ordning. Ja, jag tror att jag ska känna till mig då väl. Det menar jag. Men håller du på, vi gör färdigt vloggen. Yes. Nu då. Så kommer jag om, vad är klockan nu? Nu är klockan kvart över. Mm. Jag kommer om... Säg till vloggen om du vill. Ja. Hej hej vloggen. Jag kommer om 5 minuter. Yes. Mm. Du är nog klar ändå. Ja, det är bra. Shit, jag pratar med pappa med mitt hjälp. Men samtidigt, för att jag har aldrig sagt det här till er innan om det här egentligen. Jag vet inte vad som händer egentligen, men jag är väldigt glad. Faktiskt. Men jag har till att prata just. Alltså, det var sant, det är som händer med mig egentligen, men det kan vara på att nu vet vad det är. Jonna nu vet, som ni känner. Hon har sett jag vågar mer. Och det är också därför jag också vågar följa arena till och med på en sån sak. Och dessutom den drogen egentligen. Och
Uddeholm som är så att jag vågar mer. Att jag vågar följa arena och sådär. Och även inte bara det. Då har hon också utsatt jag också vågar göra alltså jättenya vloggar också samtidigt. Så jag är, det är därför egentligen jag gör många, jättemånga, jättemånga nya vloggar helt enkelt. Jag vågar göra det. Tack vare Jonna egentligen. Men det är för att hon är lite jobbig och sådär. För att hon håller på att fjäska med mig. Att bli ihop. Men jag skrev till henne sanningen att jag håller på med det. Att jag vet att hon gör det. Men hon förstod mig på en gång. Men det är också lugnt. Men hur sa hon skrev till mig? Hon skrev till mig förut att jag kommer ringa dig på söndag. Men det kan jag. Det går inte att prata på söndag. För att både jag och Tindra ska iväg. Det är sant. Det ska vi. För att Tindra ska iväg hem till Rasmus. Så vanligt. Och fira nyår med dem. Och sen får hon hem. Och fira nyår med sitt hemsenne. Där hon bor. Och käkar gott och sånt här. På det inne i hennes gemensamma. Med sina personal och grannar. I deras gemensamma rum. Och jag kan inte ändå inte. För jag är inte hemma. För jag ska till Gråbo. Igen. För att jag ska fira nyår i Gråbo. Så det går inte att prata. Så det är därför jag har skrivit om det. Däremot, jag vet inte om egentligen att jag fick en ny One Piece i förra året. Den älskar jag faktiskt. Och dessutom kommer jag göra en vlogg om det. Att jag fick det förra året. Victoria fick en jättefin One Piece utav sin stora bror. Det var samma för jag fick det förra året. Victoria fick en jättefin One Piece som hon använder varje dag nu för tiden. Missa inte den vloggen. Men den här vloggen är inte det. Utan den här vloggen är att jag ska låta mig till mina bröder. Faktiskt. Och det var ju sant faktiskt. Det ska jag göra faktiskt. Tänk jag nu. Jag blev Victoria ska låta till sina. Jag blev till sina. Ja det var. Victoria ska. Jag blev Victoria ska låta till sina bröder. Och det var ju sant. För det ska jag också göra. Har jag tänkt. Men jag ska också utöka med musiken. Har jag tänkt. Så jag tänkte. Jag vet om det. Att jag ska utöka med det. För att det blir många nya låtar. Men också, om våren till exempel. Men att vi längtar efter våren. Till exempel. Så jag kommer ju kanske inte säkert. Jag. Väldigt. Alltså. Lite. Egna låtsånger. Ta på egna låtsånger. Så det blir liksom massa olika andra vägar inom musiken. Jag utökar det, men jag måste också klart inte bara det. Jag kommer också göra självklart varje låt också, såklart. Så jag måste göra lite om hur djur har varit precis. Till exempel, och lite om sommaren. Så det blir lite avskalat, så här. Men här lagen är nog det, den här lagen är att jag ska. Jag låter mina bröder, för de är världens bästa jag haft i mitt liv, faktiskt, så att säga. Titeln är det som jag sa precis. Victoria ska göra en låt till sina bröder. Missa den här vloggen. Det är faktiskt sant, för det ska jag göra faktiskt. Jag har inte gjort den här vloggen innan, men det är för att jag vågar mer göra det. Nu vågar jag göra sådana här nya vloggar. Det har aldrig gjort innan. Ni kommer att fortsätta med det. Men kika in nästa vlogg om vi ska vara en pissen att göra. Och dessutom kommer jag mer vloggar såklart. Och återigen, glöm inte att prenumerera och ha en helgdag nu. Och sova riktigt gott i natt. Så ses imorgon. Jag ska er. Och god natt.